Ni har säkert allihopa läst i tidningen att vi idag firar bondbröllop här mitt i Sondanby. Vi har haft sommarfest här ett antal år och nu ett par år i rad så har vi inte haft bra väder. Vi har haft kallt och vi har haft lite regn. Och när man firar bondbröllop så då måste vädret vara i skick. Och för att inte köra med osäkra kort så valde vi att vara här på Prästgårdsbacken. Där är kontakten här i Sundom är maximalt bra i de här vädergudarna. Så att, tack för ett gott väder. Ett bondbröllop blir inget bondbröllop utan brudpar. Och nu mina kära vänner har vi ett jättestort problem. Ingen har nämligen sett brudpar. De har varit borta en vecka. Och vi som står för programmet här idag så är ärligt sagt lite bekymrade. Men vi är jätteglada över att ni är här. Så har vi inget brudpar så söker vi någon i publiken. Så känner riktigt hjärtligt välkomna. Sådär, gott folk. Den här tiden på hösten så är skogarna fyllda av svamp. Och idag hade vi faktiskt tänkt att vi ska bjuda er på svampsoppa. Men vi har inte hittat några svampar. Då var det någon som sa att i Sundom så har man fiskat allt sen Adam var länsman. Så vi tänkte att vi bjuder er på fisksoppa. Men vi har inte hittat några fiskar. Vi firar bondbröllop idag och ni som känner till så vet att man på bondbröllop äter klimpsoppa. Och det tänkte vi också att vi skulle ha servera er idag. Men hur vi än har sökt har vi inte hittat några klimpar. Så, bästa gäster. Idag kommer jag att servera något helt annat. Om det är så att maten på din tallrik tar slut. Ta gärna lite av grann. För han skäms inte att begära mera ifall om du gör det. Så smaka på grannens tallrik. Ofta smakar maten bättre på andra sidan gränsen. Och bara ett tips åt er om ni inte vill vara riktigt giktbrotti imorgon. Byt plats med den som sitter mitt emot dig under pausen. Så att inte huvud lämnas snett. Thank you.
Det är så roligt att se er allihopa här idag. Och vi har som sagt ett underbart väder för en sån här sommarfest. Och det är förstås intressant för allihopa att veta vem som finns här. Och därför tänkte jag bara lite kort fråga några vem de är och varifrån de kommer. Och om de har någon relation till brudparet. Får jag fråga dig? Jag kommer från stan och är hemma från Vallgrund. Pojtarna kom med brudparet. Med. Du känner inte brudparet alls? Hans pappa. Hans pappa. Hur är det med soppan? Smakar den? Om jag. Kan man inte få. Bra. Har du smakat i grannens soppa? Ja, men jag ska börja. Bra. Ta efter ifall de slutar. Ta slut i er egen tallrik. Så då kollar ni med grannen. Hur är det med dig? Varifrån kommer du? Jag kommer nog gärna från Sondom, ja. Så är det närt var nu den här gången. Och känner du brudparet? Ja, föräldrarna, men inte. Det är så unga som känner det. Brudparet är så ungt så ingen känner det, men undrar på att jag slarvar bort den. Bra, smakar soppan bra? Ja, jättebra. Soppan smakar bra? Här finns ett honnörsbord och jag är lite nyfiken på att se att vem sitter här, så vi ska kolla lite. Och ifall om en ein som inte vet, så välkommen till Sondom allihopa. Det är ju sommarfest i Sondom. Men i alla fall, vem är det som sitter här? Jag är brudgummens far och jag är glad att ni är så här många som har velat ställa upp på den här vårfest. Har du smakat i granninnas tallrikin då? Ja, jag tog lite extra nummer att jag tog inte från frugan, så jag tyckte att hon behövde få ett tillräckligt själv. Jag skulle vilja veta, vad är det för soppor nu till sist och slutligen? Jag saknar de här klimparna. Jag vet inte varför ni inte har hittat den, för att jag tycker att de här klimparna är det godaste som finns i en sån här klimpsoppa. Så det är lite magert medan den är utsökt som köttsoppa. Jag får diskutera med dem i stående igen. Trindansin, så heter den som låten som ni ska spela. Och trindansen så spelas tredje dagen var under bröllopsgästen. Vi ska låta som vi ska spela högsvenskan. Trindanserna spelades tredje dagen var under bröllopsgästerna vore i tillfälle att dansa med brudparet mot en liten avgift. Under dansen sista dagen hade bruden kring pannan ett liknande krans. En liknande krans som den kvinnliga ungdomen hade haft i brudraden. Detta för att folket skulle veta vem som var brud. Varsågod. Så David, vad ska vi börja? Utan jag inte ser dem någonstans. Inte är det någon i publiken som har sitt brudpare? Men David, det är sångaren och jag går tal med dig om till skojärn. Alltså, ni kan hjälpa oss lite och hålla utkik. För man säger att de ska komma här över den här ängen. Här ska de komma. Så var det någon som sa att de kommer runt hörnet. Så speciellt ni som sitter längre bak. Håll koll där på det här hörnet. Någonstans måste de vara. Så, men medan vi väntar så ska ju Sondomkören har vi här. Medan de går upp där, ge dem en riktig applåd. Fint, dirigenten gav goda råd här. Nu sjunger vi allsång allihopa. Och då har ni ett sångblad någonstans framför er och vi sjunger Sol över backen. Denna vackra prästgårdsbacke. Där solen skiner idag, från morgon till kväll. Då hoppas vi kanske att bröllopsparet kommer. Varsågod!
man är gifta sig bröder. Shh, tyst med dig. Ja, men jag är till längre dagen. Men snälla barn, var tyst nu. Men du sa att genast vi kommer hit så gifta dem. Såsa tälse med någonting. Vadå, har soppan blivit sås? Nej, men kära barn. Ja, ibland kan någonting stäse. Soppan och såsen då? Inte riktigt så, men någonting kan hända så tar det lite tid. Jaha, när det är många kockar som såsar ihop soppan nu för. Ja, man säger ju att svånen berättar sånt. Folk, hör ni någonting? Det är som jag ska höra någonting. Jaha, kommer snart nu. Det hörs smällan uppifrån byn. Och krokomickas fel och gnällde som en hungrot gris. Hör du Isa, lag bäggaren din i ordning nu. Vi ska stå till dig och sen tar vi broen på varsin sida om broen till de kommer. Nå, no, ska det vara så där hejt på gröjt inne? Tror det är första gången jag... Jag är med på... Yes, Bob. Nå, inte ska vi strid nu in. Ta en hot nu så att du är så nervös. Nä. Tack som bjuda, men smakta först själv. Nä. Inte ska vi strid nu. Gökar inte länge nu. Kom då så gav vi till trappan och vänt. Oj, vad skönt att det ändå kom till slut. Nu kan bondbröllopet börja. Så bästa bröllopsgäster, skål och välkommen. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Kära vänner, äktenskapet är av Gud själv stiftat. Då han i begynnelsen skapade man och kvinna och förenade dem och gav dem välsignelsen att de såsom äkta makar skulle leva tillsammans.
till inbördes hjälp och i det kristliga hemmet förverkliga Guds heliga avsikter till samhällets välfärd och lycka. Denna heliga stiftelse har sin förebild i en stor andelig hemlighet, nämligen vår Herres Jesu Kristi förening med församlingen. Detta lärar oss aposteln Paulus då han säger att mannen är hustruns huvud, så som Kristus är församlingens huvud. Och då han förmanar hustrurna att vara sina män underdåniga, så som herran om och männen att älska sina hustrur, så som Kristus älskade församlingen och utgav sig själv för henne. Och bör därför mannen älska och ära sin hustru, icke vara bittare mot henne, utan överse med hennes svaghet och bruka sitt väl bistånd och icke till förtryck. Han ska så skicka sig emot henne, så som emot den där lika arvedel ska hava med honom i Guds rike. Ty Kristus haver så dyrt köpt kvinnan som mannen, och är hon så väl Kristi ledamot som han. Desslike skall och kvinnan älska och vörda sin man och icke bjuda till att råda över honom. Ty mannen är icke skapad för kvinnans skull, utan kvinnan för mannens. Hon skall så skicka sig att hon må täcka sin man, åt vilken hon given är till hjälp. Kvinnan är mannens ära, säger Paulus. För den skull skall hon också förhålla sig därefter. Man och hustru skola älska varandra, och det mer än fader och moder. Ty skriften säger att en man skall övergiva sin fader och moder och bliva när sin hustru. Så skola det och väl befinna att äktenskapet icke kan av människor efter godtycke upplösas. Därför är för dem högt viktigt att bedja Gud om sådan maka med vilken de kunna leva i samdräkt kärlek och gudsfruktan, så att deras äktenskap må begynnas i Gud och fortsättas efter Guds sinne. Då sker dem lycka och salighet med deras giftermål, vartill vi över detta brudpar bedje Gud om nåd och välsignelse. Amen. I den treenige Gudens namn och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Oskar Johannes Lindman, om du vill hafa denna Marie-Louise Helena Enström till din äkta hustru och älska henne i nöd och lust. Ja. I den treenige Gudens namn och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Marie-Louise Helena Enström, om du vill hava denna Oskar Johannes Lindman till din äkta man och älska honom i nöd och lust. Ja. Låt oss bedja. Allsmäktige fader, evige Gud, du som själv är kärleken och välsignar alla dem som dig fruktar, vi bedjer dig, se nådeligen till det förbund för vilket denna ring ska bliva ett vårdtecken. Giv detta brudpar nåd att så efter din heliga vilja och skickelse sammankomma och så i detta heliga ståndet ostraffeligen leva, att det må lända dig till pris och ära och dem till välfärd och evig salighet. Genom din älskelige son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Jag, Oskar Johannes Lindman. Jag, Oskar Johannes Lindman.
Tagardig Marie-Louise Helena Enström. Tagardig Marie-Louise Helena Enström. Nu till min äkta hustru. Nu till min äkta hustru. Att älska dig i nöd och lust. Att älska dig i nöd och lust. Och till ett vårdtecken giver jag dig denna ring. Och till ett vårdtecken giver jag dig denna ring. Jag, Marie-Louise Helena Enström. Jag, Marie-Louise Helena Enström. Tager dig, Oskar Johannes Lindman. Tager dig, Oskar Johannes Lindman. Nu till min äkta man. Nu till min äkta man. Att älska dig i nöd och lust. Att älska dig i nöd och lust. Och till ett vårdtecken tager jag av dig denna ring. Och till ett vårdtecken tager jag av dig denna ring. Emedan ni nu varandra till äkta tagit och sådant här offentligen inför Gud och denna kristna församling bekänner och därpå vigselring är given. Alltså stadfäster jag såsom Kristi tjänare. Detta är ett äktenskapsförbund i Guds, Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss bedja. Fader vår som är i himlarne, helgat var det ditt namn. Tillkomme ditt rike. Ske din vilje så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder så som och vi förlåte dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt och makten och härligheten i evighet. Amen. Låt oss höra det heliga evangelium som Matteus skriver i dess 19 kapitel. Då gingo de fariseer fram till Jesus, frestade honom och sade till honom: är det och rätt att man skiljer sig vid sin hustru för alla handa sakers skull? Då svarade han och sade till dem: have ni icke läst att den som gjorde människan av begynnelsen, man och kvinna, gjorde han dem? Och sade: för den skull ska man övergiva fader och moder och bliva när sin hustru. Och det två var det ett kött. Så är det icke nu två, utan ett kött. Det Gud har sammanfogat skall människan icke åtskilja. Betänken dessa Herrens Kristi ord. Förgeten aldrig att ert äktenskapsförbund är oryggligt och upptagen med tålamod och tacksägelse allt vad eder i detta heliga stånd kan vederfaras, lika som av Guds hand vilken eder haver sammanfogat. Herren vare med er och bevare eder ingång och utgång, nu och till evig tid. Amen. Låt oss bedja. O Herre Gud, se nådeligen till våra böner. Och efter du har stiftat äktenskapet, människorna till välsignelse, så bevara detta brudpar som du själv förenat haver, genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. O Abrahams Gud, Isaks Gud och Jakobs Gud, utgjut din heliga ande i dessa makars hjärtan
och uppfyll dem med all andelig välsignelse i det äktenskap som de nu ingått hava. Och det, att det icke på något sätt förtörna dig som äktenskapet stiftat haver, utan att de må däruti ärligen och väl leva, dig till ära och pris, och sig själva till timlig välgång och evig salighet. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Herren välsigne eder och bevare eder. Herren upplyser sitt ansikte över eder och vare eder nådig. Herren vände sitt ansikte till eder och give eder en evig frid. I Guds, Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Och vi sjunger Gud säg nåd.